Idag så prankade jag min flickvän. Hon skulle träffa min pappa för första gången. Så jag sa till honom i telefon innan vi kom. Min flickvän är lite speciell så du vet, men låtsas bara som att hon är normal. Jaha. Hon säger va istället för okej. Alltså va betyder okej för henne. Va? Då vet jag det då. Ja, det är bra. Och innan vi skulle åka så sa jag till min flickvän. Min pappa hör jättedåligt så du vet. Så du måste dra ut på orden och skrika så mycket du kan nästintill, för annars hör inte han dig. Mm-hmm. Och det såg ut så här. Jag är Johans flickvän! Va? Jag sa jag är Johans flickvän! Va? Jag sa ju... Jag är Johans...